Vad är det? När själva skinnet då det innanför det faller och du kan sluta skär på dina brallor, då säger reglerna som så att du ska springa i ett spår och kleta lätt och lagom light på dina brallor. Men ger man dessa kalorier stora famnen och ser sig själv som den nya mjuke mannen och ge fan i fåfänga, låter kroppen svänga, shakey baby shake med lite varmt och vanligt gott och vänligt daller. Helt vanligt daller. Vad gör vi lite daller? Helt vanligt daller. Ja, må hända att det står ändå befaller att alla ska vara tunna som kristaller. Men gör ett test, hej, vad värmer bäst? Få svimma stearinljus eller par feta marschaller. Du försöker nog se ung och ball ut, men din buk, ja, den putar i alla fall nu. Och det kanske förfaller som om du förfaller, men ärligt talat oss emellan, vad gör vi lite svänget hänger daller? Helt vanligt daller. Vad gör vi lite daller? Helt vanligt daller. Daller. Helt vanligt daller. Vad gör vi lite daller? Helt vanligt daller.